Ja, förväntningarna på aluminiumjätten Alcoas rapport var ju rätt så höga. I alla fall att man skulle få någon form av ledtråd inför framtiden. Och när man tittade på rapporten som kom strax efter den ordinarie börsens stängning igår kväll, så var det nästan lite pessimistisk om framtiden här. Man sänkte sina förväntningar om den globala efterfrågan. När man hade läst det lite mer så ökade förvirringen. Sen kom plötsligt vd:n ut och förklarade att han är mycket mer optimistisk. Men det är ju han också som har skrivit under rapporten, och det ökade förvirringen här nere på börsgolvet. Nu relativt sent i natt så ligger den på plus, men minsta lilla uppgång betyder att en hel del av handlarna tar hem vinsten här. Så det ser ut som den börjar närma sig nollstrecket, men det är en rätt så förvirrad stämning på efterbörsen, och som vanligt så kan man inte dra någon större slutsats av vad som händer på efterbörsen, för volymerna är ju ytterst begränsade. Nu handlar det naturligtvis om hur fortsättningen ser ut, och jag tror det är bankaktierna på fredag som många nu kommer att försöka prisa in.